Om du skulle vilja betta lite på roulette eller spela coin flip, gå in på csgo.polygon.com. Jag lämnar länk i beskrivningen. Sådär, känns som hans, det är alltså Falk. Och idag, mina damer och herrar, vad ni får se framför era ögon är ju mig, som ni ser. Tja. Nej, men och idag, mina damer och herrar, så är jag inne på CSGO Bounty. Den här videon är sponsrad, de har gett mig $500 som ni ser här, och som jag kan betta med. Och vi tänkte betta lite idag. Och idag, shit vad jag säger och, men i alla fall idag så kommer vi dra YOLO. Alltså vi kommer gå helt loco. Så vi ser, vi kan börja med, vad lägger vi? Vi lägger ja, men vi kan lägga $50 grön. Vi lägger $50 grön. Bara den saken vi kan börja med. $50 grön, men vi bara lägger det. Det gör vi. Vi lägger. Men i alla fall, vinna har lite gratis coins på sidan. Så gå in på sidan, länk finns ner i beskrivningen, och skriv in koden FALLE, FALLE, så får ni lite gratis coins och betta med, som du brukar säga. Men i alla fall, nu kör vi. Kom igen, $50. Okej, okay, det var inte ens nära. Okej, okay, vi har rippat redan $50. Men det gör inget. Det gör ingenting, för att vi har $450 kvar. Och den här videon kommer bli helt sinnessjuk. Okej, okay, men då kan vi lägga, ja, vi kan lägga $100. Vi lägger 100 på lila då. Sen lägger vi typ, ja, med $20 på grön, för att liksom, ja, ni fattar. Så vi vill ha $100 på lila och $20 på grön. Och nu får vi se vad det blir. Kom igen då. Det är så lätt. Så där, då har vi nu tillbaka lite till då. Skål. Fan vad gött. Okej, vi är tillbaka. Okej. Vet du vad vi gör? Vi lägger $80 grön. $80 grön, damer och herrar. Let's go. Nu kör vi. $80. Om vi vinner den här, 800 kronor ungefär gånger 14. Det är ganska mycket pengar. Så tänk om vi vinner den här. Det är alltså, uff. Det gjorde vi inte. Nej, men i alla fall, det jag gillar med den här sidan, det är att de har roulette, sweeper, dice, crash. De har lite allt möjligt. Men tidigare har jag inte köpt på sweeper. Ni kanske undrar, vad är det här? Jo, sweeper, det är liksom minor. Så vi säger gånger 5. Så lägger vi $50. Play. Och så här. Och så är det 5 minor i de här rutorna. Är ni med? Det är 5 minor i de här rutorna. Till exempel om ni skrivit in Falle, gratis coins, då kan du gå in här och liksom spela det här, för det här tycker jag är så jävla kul. Det här tycker jag är fett kul. Kan vi testa? Uff, yes! Där vann vi $11. Är ni med? Så nu, det är 5 minor här, så yes, $11 till. Let's go, okay, en här. Ja, en här. Uff, shit. Jag blev rädd. Men i alla fall, där rippade vi det. Tyvärr. Så det är rip. Vi kör en till. Vi tar en gång i 24. Vi lägger $10. Sådär. Det är en ruta. Om jag har rätt på den här, så vinner jag. Jag vet inte hur mycket jag vinner, men jag vinner gånger 24, tror jag att det är. Så 10 gånger 24, så vi testar. Va? Ja! Va? Nej, men alltså, det här är ingen idé, alltså. Folk kommer tro att jag riggar. Alltså det är bara ren jävla slump. Alltså folk. Jag hade rätt. Alltså jag menar, kom igen. Alltså det där är bara ren jävla slump. Folk kommer tro att det är riggat, så jag tänker inte ens. Ja, det är tur. Kolla, jag la $10. Och det är en på 24. Och jag gissade rätt. Vi testar igen. Det var nära, vi testar en till. Oh, det är så nära. Här då. Okej, okay, testa en till. Det är så nära, okej, vi har fått nog. Vi rippade lite där, men i alla fall, vi har gått profit lite, så vi tänker gå in på crash. Place bet, sådär, okej, okay. $46, vi är inne, let's go. Go up. Okej, okay. Jag kommer ha bollar, jag kommer släppa allting och bara leva livet. Hur ska jag leva livet? Nu är vi uppe i $100. Lär, tänkte jag säga. $80, $90, kom igen, $90, kom igen.
Kom igen, $90 crash. Let's go, kom igen. $90, det här kan vi göra. Det här kan vi göra, vågar vi hålla? Vågar vi hålla, kom igen, kom igen, kom igen. Upp, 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 upp. Okej, vi har $100 från och med nu att ta ut. Åh, vågar vi, vågar vi? Oh my god, vågar vi, vågar vi? Okej, vi lägger den sista. Vi lägger $110 Oh my god, vad gör jag? $110. Vad gör jag med mitt liv? Jag gamlar bort mitt liv, okej, upp, upp. Kom igen, vi cashar på 200 tänkte jag, men vi rippar innan. Fuck. Okej, vi rippar, vi rippar, vi rippar. Okej, vi går över till dice. Animation. Så gör vi. Så lägger vi win change på win change på 15%. Så vi lägger $30 på 20%. Så rullar den här under 20. Rullar de här två under 20, då har vi vunnit $100. Let's go. Kom igen nu. Kom igen nu baby. Skål. Och det gick långt upp. Det gick dubbelt upp. Okej. Vi lägger 70. Kan jag lägga så mycket? Det är mycket profit går vi. Nej, här är bet. Aha, okej. Nu jag är lite förvirrad. Okej, sorry. Vi lägger 70 på 20%. Okej, vi lägger $70 och vi har 20% chans att vinna. Alltså jag gör det här bara för er. Jag går bara mental YOLO. Jag går bara YOLO. Boom. Okej. Rulla under 20. Rulla under 20. Och jo! Jo! Jo, vi är uppe i $500. Vet du vad vi gör då? Vet du vad vi gör då? $150 på 10%, 10%. 100, vänta. 100. $100 ska det vara. Okej, vinner vi den här. Nu kör vi roll. Nu ska jag rolla över 90 den här eller 89,23. Så vinner vi den här, då vinner vi $800. Fast det är typ ingen chans. Det är 10% chans. Kom igen nu. Let's go. Ge mig något bra. Kom igen. Ge mig något bra men bli riktigt bra. Vänta. Wo! Nu går vi mental. $500 gånger 5. Let's go. Let's do it. $100 där. $100 där. Tack. $100 där. Men tack. Ja men $100 där också. Tack. Då går vi ut. Då gick vi ungefär $400 där. Bara klick. Hur går man av här då? Cash out. Så. $500. $500. Vi ligger $500 på crash. $500 på crash. $500. Kom igen nu. $500. Låt mig inte förlora den här. $500, det var det vi startade på de här. Kom igen då. Kom igen då. Vi har 800 vi kan ta ut nu. Vi har 900 vi kan ta ut nu. Vi har $1000 vi kan ta ut nu och det gör jag. Och jag kan visa deras withdraw också. Nej, vi kan dra ut lite. Ja, det är fan nice alltså. Shit. Åh, jag kan, vänta, kan jag dra ut den här? Fan vad nice. Nej, men deras withdraw, de har lite allt möjligt. De har allt möjligt på den här. Okej. Men vet ni vad vi gör? Vi lägger $500 grön. Jag bara känner det. Jag känner för en grön. Stay with me. Okej, det gjorde vi inte. Det gjorde vi inte. Vi lägger $600. Vi kör på lila. Vi har haft tur på lila. Så lägger vi $300. Nej, vi lägger... Det hinner jag. $50 på grön. Okej, let's go. Kom igen då. Kom igen då. Låt oss vinna den här. Lila, lila, lila. Jo, let's go, let's go. Fan vad gött. Vi är uppe igen, vi är uppe igen. Gött, gött, gött. Okej, vad ska vi lägga? Nej, vänta, vänta. Ska jag göra något riktigt? 1500. Ska jag lägga 1000... Jag lägger... Nu lägger jag där. $1500. Sen lägger vi $100. Nej, $200. Okej, vi lägger $1500 på svart. Vinner vi det här? Alltså, det hade varit så... Nice, alltså. Fan vad gött. Kom igen då.
Jo! Ja! Yes! What the? $1,000 gram. $1,000 gram. Man lever för dagen. Vi vinner $14,000. Oh my god, oh my god. Oh. Uff, det där var nära. Det där var riktigt nära, okej. 757. Tänk, jag vill att det ska bli grön. Jag vill att det ska bli grön. $800 grön. Vi bara sätter den på plats. Vi sätter den på plats. Vi bara sätter den på plats. Det ska bara bli grön. Vinner vi grön nu? Det är samma igen alltså. Det är samma igen. Fan också. Det ställer vi win change på 20%. Vi lägger $1,000. Och det är mycket pengar. Det är så jävla mycket pengar. Okej. Okay. Roll under. Vi har 20% chans att vinna $3,000. Kom igen nu. Rulla under 20. Rulla under 20. Vi rippar. $500 på lila och sen 50 på grön. Kom igen nu. Kom igen nu. Let's get it. Kom igen, kom igen, kom igen. Ja. Eller? Yes. Fan vad... Nej. Jag la lila. Vad fan snackar jag om? Nej. Nej. What? Ah, ja. Jag sa att vi skulle gå YOLO. Vi kommer gå YOLO. Vi kör. Vi lägger 100... Okej, vi gör ett sista bet. Vi lägger 100. Kom igen. 100 grön. Vänta, vi hann inte. Fan också. Blir det grön nu? Åh, tack gode gud. Nu lägger vi $100 grön. Det här kommer vara sista bettet för idag. Vinner sig med såna här sjuka jävla betting-videos där jag bara går an med ett retard. Jag bara kör. Jag bara... Men jag kommer i alla fall spara $350 och ta ut något fint, tänkte jag. Jag menar, fall, vi har gratis coins att betta med. Skriv in koden FALLE för lite gratis coins att betta med. Ni kan se, alltså man går ju mental alltså. Kom igen och grön. Åh, det blir 12. Allt när jag bettar grön så blir det 12. Åh, i alla fall, det var allt för videon. Hoppas ni tyckte om videon. Ni får ha det så jävla bra och jag vet inte varför jag är så att jag bettade bort allt. Men skitsamma. Vi lever för dagen, vi kör. Hur mycket vi var uppe, typ $3,000. Men i alla fall, det är allt för videon och ni får ha det så jävla bra, damer och herrar. Som sagt, vill ni gå in på sidan, länk finns ner i beskrivningen. Använd koden FALLE för lite gratis coins och bättre. Men ni får ha det bra och så vill ni se mer såna sjuka videos, så glöm inte att trycka på en fet tumme upp. Ni får ha det så jävla bra, så hoppas jag att vi hörs i nästa video. Ha det gött, hej.